Pavel Cibicki, 0-0 mot England, premiären. Hur är känslan så här efteråt? Det är lite blandade känslor. Det är klart att jag är nöjd med en poäng, men det kändes som att vi förtjänade de tre poängen idag. Och ditt eget spel, hur kändes det där ute? Ja, men jag tyckte jag var rätt aktiv, både offensivt och defensivt. Jag jobbade hårt defensivt, skapade chanser offensivt. Så det kändes bra. Tyvärr gjorde jag inget mål idag, men det kommer. Det var ganska nära där ett tag. Ja, men det är som man säger, nära skjuter ingen har det. Men jag har haft en hel del ribbor nu, så att vi får se. Men det såg ut som du nästan jublade när det gick från foten. Ja, jag såg ju bollbanan. Det var, fick en bra träff, så det kändes och det gick bra. Den gick lite högt i början, men den började sjunka och sjunka. Den sjönk lite sen, så den träffade ribban. Ja, det var magiskt. Sen då straffen där, vad tänkte du då? Var du sugen på att ta den? Det är klart man är sugen på att ta en straff. Man är anfallare, men jag var inte uppsatt på listan. Men det är inget jag tänker på, utan Linus går fram. Han satte den mot Kroatien, så det var... Tyvärr går det inte in idag, men förhoppningsvis går det in nästa gång. Vad hade hänt om du hade gjort en Zlatan där och tagit den som han gjorde för Kim? Nej, men det så stor är jag inte. Så att det var bara att ställa sig bak och bara försöka sätta returen om det kommer till mig. Jag frågade Håkan nu hur stor chans det är att du kommer upp på den där listan till nästa match. Han sa det beror på vad han har att erbjuda. Vad har du att erbjuda i straffväg? Jag har erbjuda mål, så att vi får se. Jag hoppas att vi kan ta det nästa gång.